ser vi ett antal isprinsessor och här ser vi två coacher. Hej! Hallå! Hallå. Hallå. Nya coacherna för Väsbys A-lag. Jag hoppas att det inte är isprinsessor ni har att hantera nu för tiden. Nej, det är råbarkade karlar alltså. Det är det. Ni måste berätta vad har hänt här. Hur kommer det sig att ni tränar i Väsby nu för tiden? Det var ju så att Rickard som hade A-laget innan Hårdstam då, han kände efter 1,5 år att han fick inte ut det han ville. Nej. Och tog beslutet själv och kliva av. Ja. Vilket jag tycker det ska man hedra honom för det är nog inte det lättaste. Man vill väl köra ända in, men han kände att han fick inte ut det han ville. Och då... Nej, det var tråkigt tycker jag också, men nu är det som det är. Och kan du inte berätta lite vad ni har för bakgrund? Vad gör ni för närvarande? Ja, Samuel Kaskav heter jag. Arbetar inom byggbranschen privat. Det här är mitt 5:e tränarår. Två år i Väsby här nu. Inne på 3:e året. Okay. Och kört A-juniorerna. Ja. Nu har vi fått kliva upp här uppe i A-laget. Ja. Får vi se. Jag känner ju igen er lite grann. Alltså, ni kommer ju från en annan förort här egentligen. Vad var det då? Ja, vi var ju i Järfälla och tränade ihop i 2 säsonger. Ja. Sen på grund av en tränare fick kliva av så klev jag upp i A-laget i Järfälla då. Hade väl tyvärr en mindre lyckad tid där. Vi hade jättejobbigt. Både den säsongen när jag klev upp och sen säsongen efter var också tuff. Så att, sen efter det så hade Samuel gått hit då när jag gick upp till A-laget i Järfälla så lockade han hit med. Och... Det var inte något fel med det? Nej, vi har haft jävligt kul här. Vi vann ju Division 1 förra året med AJ och tog oss upp i elit på ett jäkligt bra sätt. Och, så att, det har varit jävligt inspirerande. Men då ska vi se, A-lag Väsby då. Väsby har haft det tungt, vad kan ni göra åt saken då? Ja, alltså vi har en filosofi som vi kommer jobba utifrån och en spelidé som vi kommer ta med oss upp hit och försöka spela enligt den och följa våran idé helt enkelt. Okej. Okay. Hur ser rollerna ut då, Erik? Jag har skött ju det mesta av träningar och taktik och den delen. Samer har hand om målvakterna som är en gammal keeper och sen är det han som coachar på matchen. Okej. Men vad är målsättningen nu då? Har ni hunnit skriva ner den? Ja, vi måste ju framförallt plocka ett par placeringar här till att börja med. Det stora målet kommer efter jul och det är att hålla oss kvar och beroende på hur många poäng vi har upp så ska vi försöka klättra i den serien också. Nu har jag 2 knepiga frågor här. Ja. Efter jul, om ni hamnar i fortsättningsserien, vet ni om det blir poäng för varje placering då eller om det är nollresultat? Vi tror att det är poäng i alla fall. Jag tror ni har rätt där. Andra knepiga frågan. Varför har vi uppehåll den här veckan? 1,5 vecka? Därför vi har en landslagsspelare. Och han är på landslagsläger. Okej. Okay. J18? U17. U17. Jaha. Och det var det svar på frågan. Tack. Men jag kan inte göra annat än önska lycka till. Jag tycker det var jättekul att se de här ansiktena i Division 1 igen. Tack. Hej.